30 seconds to battle. Du gräver i arkiven helt enkelt. Så här har vi Euphoria, världens bästa bloodseeker. Han var lite sugen på runan, men sen så bestämde han sig, nej, det ska jag inte. Han har 4 TPs på sig och det första han gör är att lägga Blood Rage på sin Nature's Prophet. Det här ser bra ut redan. Han har 4 TPs, vad fan är det här? Han köper alla TPs nu, han investerar i sina TPs nu. Här har vi hög APM. Vem sätter han Blood Rage på? Nej, ingen. Han bara dör. Ja! Yeah! Det där är First Blood. Och han dog också. Det var ingen buyback där. Men det chillar vi tillbaka. Och nu kommer aktiviteten. Ja! Yeah! Lägger Blood Rage på sin Wind Ranger. Man kommer på något sätt få den här killen. Nature's Prophet är död. Spelar perfekt ju. Yeah, han är sugen! Han är så sugen! Ja, yeah, det är klart han får den! Nu kikar han lite på andra läns där, bara för att visa att det är jag som spelar bäst i det här laget. Nu kommer han tillbaka här, redo för att vinna lane. Nej, du är sugen, kom igen nu Bloodseeker. Du vill ju vinna lanen, kom igen. Ja! Nu kommer han. Spikrak! Double damage. Nu tar han sin DD. Ska vi se vad han gör med den. For the twins. Vad fan är det här? I fail the twins. Ja! Det här är en aktivitet, man. En till aktivitetsdeath får vi med. Han dog 17 gånger i det här gamet. Han spelar ju perfekt ju. Ja. Yep. Vad kan annars vara? Så där dog han ungefär 17 gånger.